Det kallas för Trustormannen. Han heter Thomas Gissander och han är i nytt strul med rättvisan. Mm, det ska det handla om, och så ska det också handla om de dyra snabba lånen som vi frestas att ta, särskilt nu inför julhandeln. Ja, det handlar om kronor och miljoner, och det handlar framförallt om Jens B. Välkommen hit. Tack så mycket. Var börjar Vi Vi tar och börjar med en av Trustorskojarna, Thomas Gisander. Han är häktad, nu, misstänkt för en ny härva nere på Rivieran. Det var ju där som mycket av Trustor-härvan utspelade sig. också. Mm. Nu eh, var han i fredags inför skranket i Göteborg misstänkt för att ha försökt svindla norska Exportkredit, ett statligt bolag på 117 miljoner kronor. Vi vet inte så mycket om detaljerna, men Gissander säger att det här var ett legitimt affärsupplägg, inga konstigheter. Åklagaren misstänker att det är något annat på gång och nu ska man reda ut det här. Men det som gör det pikant är ju att han är ju en utav tröstorskojarna. Vad minns ni av tröst och härvan? Mycket pengar, mycket fest och och, eh, omoral. Mycket, eh, omoral. Lurendrejeri. Så var det ju. Alltså, Gisander och eh, tre stycken andra var, var, var då misstänkta för att ha plundrat bolaget Tröstor. Man använde en brittisk lord som front, ah, köpte bolaget med sin egen kassa och sen sprutade man enorma mängder champagne på Rivieran. Och det är ju där de här, liksom det som var det pikanta med det. det upp. Att Gisander har ju själv berättat hur man tog en helikopter, flög 200 meter från en lyxjakt till en restaurang på stranden, landade, blåste bort allas lunch och utkriver Toman i Jisander iförd högerklackat högklackat baddräkt. Det här var den här sortens saker som gjorde ganska mycket rubriker vid den här tidpunkten. Och han har ju själv sagt att det har varit lite svårt att jobba som affärsman i Sverige efter det här. No shit. Ja. Mm. Och nu är han då återigen inför skranket. Och det är ju klart att även om han säger att han har legitima upp, ett legitimt upplägg den här gången, han har ju vissa trovärdighetsproblem. får man ändå säga. Han var Men också det... en av de få som dömdes i här här. Ja. Men det är en sak som inte jag inte fattar med de här människorna. Alltså, de är ju uppenbarligen rätt smarta och duktiga på business. Så varför inte göra legitim business, laglig business? Varför hålla på med sånt här? Det är väl det de säger, han har hela tiden hävdat att det var det de försökte göra. Åklagarna har hela tiden sagt att nej, det var, ni visste precis vad ni gjorde med. Men det har väl alltid funnits den här liksom önskningen om snabba pengar. Och det har man ju sagt är tröst, det här var något att Joakim Posner som pekades ut som hjärnan, mm har alla sagt alla tider att ja, men han letade alltid en genväg liksom, för att komma framåt. Ska se ihop Det här det här är rubriken, misstänks för nya ekobrott. Vad kan det här landa i? Det här är nu, eh, ett, ska då åklagaren ta ställning till om det här är ett åtal eller inte. Det kan potentiellt vara fängelsestraff det handlar om. Det kommer förmodligen vara en ganska lång utredning eftersom det återigen är en utredning som sprider sig över flera länder och Rivieran ska kopplas in på nytt. Vi ska inte döma innan rätten har gjort det. Nej, jag hörde snabba pengar.